Vi går in i ett nytt år och lämnar det skakiga ekonomiåret 2022 bakom oss. Men matpriserna, ja, de fortsätter att höjas och elpriserna lär ju inte sänkas på ett tag. Så hur ska vi då tänka för att fixa ekonomin 2023? För att prata om detta har vi nu med oss Sharon Lavie. Du ska ge oss de bästa tipsen för att klara oss så bra som möjligt. Men vad säger experterna? Vad väntas av 2023 med räntor till exempel? Ja, alltså under 2023 kommer vi tyvärr se en fortsatt hög inflation. Det innebär också att räntorna kommer stiga ytterligare lite grann. Energipriserna vet vi inte riktigt var de landar. De är väldigt väderberoende just nu. Förhoppningsvis kommer vi få se något elprisstöd framöver också som kommer kunna underlätta för hushållen. Och med inflationen så kan vi tyvärr förutspå att även matpriserna fortsätter att bli lite högre än vad de är faktiskt idag. Det låter så där. Hur ska vi då tänka för att klara oss rent ekonomiskt? Ja, det man behöver göra det är såklart att få lite koll. Och många har ju bra koll på vilka inkomster man har. Men däremot så är många av våra utgifter som försvinner bort liksom, av slentrian. Att vi inte tänker igenom vad är det som vi verkligen vill prioritera i våra liv. Och det kan se olika ut för olika hushåll. Men att få koll på utgifterna och kanske föra en kassabok till och med skulle kunna vara en idé. Men annars försök att prioritera bort, strama åt, speciellt kanske i början på året när man känner att det är lite tomt i ladorna efter jul och nyår. Se till att se upp sånt som du inte behöver. Se till att strama åt när det gäller allting som är överflödigt och få koll på dina utgifter. Det är min första tips. Mm. Men om man då inte har råd att spara in, finns det något man kan göra ändå då för att liksom få in pengar? Ja, men precis. För att få in pengar så sitter vi de flesta på ganska mycket prylar hemma som vi inte använder. Det kan vara barnleksaker, det kan vara kläder, det kan vara möbler och inredning och allt möjligt. Oftast har vi saker som vi inte använder. Så se till att sälja ut allting. Det kan vara en bra start för året att verkligen kontinuerligt under året rensa ut. Se till att det du inte använder säljs och att du kan få in lite extra slantar på sådana saker. Och på andra sidan också se till att det du handlar kanske i första hand är second hand och kanske kan du få det till ett billigare pris. Mm, och det är ju också miljövänligt kan man ju tänka. Räntorna höjs, elen är dyr. Vi kanske har ett dyrt mobilabonnemang. Hur kan man förhandla om avtal på ett bra sätt? Har du något råd där? För där kanske man också kan spara in lite pengar. Ja, men precis. Alltså, tyvärr är det så att många företag premierar nya kunder. Så mitt tips är faktiskt att vara lite otrogen mot de företag vi har avtal med. Utsätt dem för konkurrensen. Jämför gärna olika avtal. Det kan handla om hemförsäkringen, bilförsäkringen. Det kan vara telefoni, bredband, streamingtjänster. Det finns en uppsjö av olika aktörer på marknaden. Även räntor och bolån såklart. Jämför dem och se till att de får faktiskt loss om dina pengar och att det inte är tvärtom att du av ren vana använder samma abonnemang som kan vara väldigt, väldigt oförmånligt nu för tiden. Så om du ska punkta upp de här råden och ge dem till oss, vad skulle du säga då? Ja, men först och främst få koll på utgifterna. Nummer två, fundera ett varv extra innan du gör något större köp och även småköp. Sälj sånt du inte behöver. Försök att spara undan din löneförhöjning om du inte verkligen behöver den. Jag vet att det är många som ser fram emot de här extra pengarna. Men spara undan löneförhöjningen om du kan. Det kan vara också så att det är någonting annat som utgift som du inte längre har som du kan istället lägga in i sparandet. Försök att spara långsiktigt om det går och förhandla dina avtal. Stort tack Sharon om hur vi nu ska kunna fixa ekonomin 2023 som troligen då det kan bli ett ytterligare skakigt år enligt experterna. Vi tackar för att ni tittat.